Tjena allihopa, det är Saxschampo här och jag har med mig Smurfan, yeah. Och nu kommer en till BF-video och det här blir lite annorlunda än vad vi gjort förut. För den här gången kommer den här matchen, den kommer ni endast kunna se på min kanal. Ja, och sen så kommer jag då spela in en annan video som Hampus med som bara finns på min kanal då. Och den idén kommer från en som heter Linus Lundgren, så vi tackar så mycket för dig för att du har på något sätt... Ja, du har fått... Inte. Det här bättre. Så att ja, det tyckte jag i alla fall båda vi var en bra idé. Så att vi kör alltså. Jag hoppar in här också. Ja. Så då spelar vi Obliteration på Hainan Resort eller vad det heter. Du kanske ska, vänta, jag ska bara sänka här. Gud, högt det. Och du kanske ska förklara lite mer vad Obliteration är för någonting för oss, ja, som inte vet det. Ja, det vi har kört förut är ju Rush och Conquest. Och det är ju de flesta vad det är ganska enkelt. Men Obliteration, det är mer att det finns en bomb som för tillfället är... Ungefär... Ja, den är... Jag siktar på den nu så då kan de se den. Ja, och den bomben ska... det är som en conquest-punkt kan man säga. Som, alltså, lagen ska försöka ta upp bomben och komma till de här punkterna. Vi ska försöka komma till B, C och A då. Medan de ska komma till B, C och deras A. Eller vad sjutton det blir. Ja. Något sånt. Så alla, alltså, båda lagen har liksom tre bombplatser var. Och när man förlorat alla dem, då har man förlorat helt enkelt. Precis, och jag åker egentligen utkanten av allting nu, men jag ska försöka komma till A så småningom. Jag gillar med det här gameåret, det är att det finns liksom ingen så här gräns för hur många gubbar jag hoppar ut nu. Ja, men jag åker vidare då. Det är ju stanna jag kommer. Det finns ingen gräns för hur många gubbar som kan deploya. Eller hur många som kan dö, menar jag. Och det är skönt. Det är ganska skönt. Ja. Det är en tank där borta med. Jag kan inte nå den. Men du, ska du inte köra till bomben eller? Vänta, vad är bomben nu då? Jag får se var den kommer. Ja, men vad är bomben? Oj, det är en i vattnet. Är det? Var? Tyckte det var en i vattnet. Åk ner till vattnet. Ut typ någonting. Kan jag åka i vattnet? Det kan du, va? Ja, så. Det märker vi. Okej, det gick. Ja, men det verkar som det. Ja. Ja. Oj, det är en där på bron nu. Ja, jag såg det på kartan. Ska jag hitta den bara. Vad är han? Jag vet inte. Kanske under bron. Oh shit, han är ju här. Ja, han är bakom såhär. Shit. Det är en sån där. Vart tog han väg? Vet inte, men det är en sån där spanor där. Det är en spanor. Det är en till bakom oss. Han är på vägen. Vägen? Var? Där, han hoppar fallskärmen in. Jaha, där. Vänta. Ja, du får... Alltså, ja, jag fick åka upp här. Shit, jag tror du kan vi inte ta sönder den här spanen nu? Jag gör det. Så jag tar sönder. Gött. Jag tror vi har en RPG som fick skjuta på oss någonstans. Ja, på andra sidan. Ja, jag ser det. Shit, de måste reloada. Jag känner att jag är verkligen inte i B4-form nu av någon anledning. Det kommer så småningom. Kan vara för att jag har kört CS hela dagen. Okej. Okay. Jag hittade Margot hur mycket som helst, men jag fick ingen. Ja, vi åker vidare. Vad är bomben? Ja, vi åker in mot hus istället för att bomben ligger där. Jag skulle bara kunna fixa mina graphics lite, för nu är de väldigt konstiga. Ja. Yeah. Okej, okay, mycket skönare. Okej, okay, du kan nog... Ja, så kan man ju också. Bomben är här. Ska vi nice. Släppa... Ja, men jag springer där och tar den, alltså. Jag kan okay, göra. Jag fick defenda. Jag tror den låg här, men du gjorde det inte alls. Den ligger in så här. Okej. Okay. Shit, det är på ja, det är en där uppe. Jag tog någon toan. Jag tog någon toan. Okej, okay, jag tar bomben. Det kommer en fall. Okej, okay, shit. Ja, oh, shit. Ah, jag dog. Nej, jag hoppar ut och hjälper dig. Ja, det är... Shit, hur kunde han ta mig? Sniper på berget. Jag revivar dig, vänta. Okej, okay, nice, tack. Okej, okay, vart ska vi nu då? Följ efter han har bomben här borta. Okej. Okay. Har inte jag bomben längre? Det är en bakom dig. Det är två bakom. Ja, han har ett life machine, alltså, men han dog nu. Ja, jag tror två då. Med, jag dog med. Kan du revivar mig kanske? Ja, jag är du. Det är bra. Ja, verkligen. Men jag spanar på den där Jörgensvalken om du vill. Mm, ja. Du borde ta ut fallskärmen. Du körde den taktiken, du. Ja. Okej, okay, vad är bomben? Oj, jag vill lämna den sist. Det kommer en i fallskärmen borta. Var? Fast det är nog på taket där. Jag fick en sån. Vad är nice, det? Nice, vilken ny bomb. Aha, det var ett flygplan eller någonting. Det ser ut som en gubbe som flög i luften bara. Du kan säga vad du ska, jag... Ja, om du... Oj, shit, det är ju det ena. Ja, jag ser då. What? Varför träffar jag inte? I don't know. Vilken noob. Shit. Ja.
Hej då. Ja, den här matchen gick ju inte så bra, kommer vi säga. Nej, inte än i alla fall. Okej. What are you now, bitch? Jag är här vid Stingsos. Men ja, de håller ju på att planta nu. De har ju plantat. Ja. Men vi måste på något sätt ta oss dit. Ja, de är där, okej. Men spana på den här båten där. Ja, det var en jetski. Jag skiter i det då. Ja, men jag har redan spanat. Jaha, du har redan spanat. Okej. Ja. Du kan spana lite vad du vill. Nu drar vi. Okej. Okej. Ser du någonting eller? Nej, jag fick ju ta en med en carbine jättelångt bort. Okej. Men, var är du? Ja, jag står bredvid dig. Gör du? What? Ja, där är du. Jag såg det inte. Det är typ en helikopter bakom dig. Ja, ser du. Bilen har tagit bomben, du. Har den? Ja. Har den? Och stoppa han. Ja, jag tog en. Eller jag fick en hit, fick jag. Nice, nice, nice. Men jag kan. We need to chase it down. Det är en bil här, Är jag vet inte vilken rocket launcher det jag använder. Så, satte du det här? Nej, ja, du kan du har sitt kvar där. Jag har en annan bil här. Okej. Okay. Eller han shit. Så. Jag hoppar ju nu. Typ repara lite. Okej. Okay. Jag jagar han. Ja, gör det. Shit. Jag tar han. Vänta. Ah, nästan ett one alltså. Oh shit. Ah, dog. Blablabla. Det är inte bra, men spara på mig alltså. Vi är ganska nära bomben här. De tappar bomben. Jag ska bara fixa mitt vapen, för det är verkligen skit. Okej. Okay. Kör med AK-12 istället, lite skönare. Ja, fuck, jag har en sniper på mig någonstans. Jag kommer... Nej, då. Fan. Aha, du då. Han är sniper uppe på hotellet. Okej, okay, ja, men du. Då spana på bombarna här som är där. Okej. Ja, det kan du nog inte. Då. Du kan spana på mig då, för jag är här. Shit, en helikopter. Åh, oh, shit. Ta, vad är du? Jag är under vattnet. Ja, där, okej, jag ser. Det är inte så att jag typ kommer dö här nu, va? Okej, se upp på hotellet. Jag tror jag sitter under. Ja, jag bara simmar här bredvid. Ja, du där. Jag simmar rakt upp på land. Ja, det är så kul också. Åh, shit, står den där? Ja, det är asmånga här ju. Fick den? Fasken, åh. Ja, jag ser den. Jag tror inte han har sett mig, så jag kan... Nej, han är asskadad. Det var han jag sköt på. Han såg på land där jag var. Ja, jag fick han. Nice. Spar på mig då. Det går inte bra för mig, alltså. Okej. Okay. Det går när man liksom är nära bomben, nu liksom jagar och sånt typ. Ja. Okej, okay, jag tror att... ja, de har tagit bomben till bombplatsen där borta, men... Ja, yeah. Det är ett fordon. Vänta, det är en sniper eller något ja, där. Ja, jag ser det. Shit, typ. Ner på marken. Han är på taket, va? Ja. Oh. Shit, åh, oh, shit, är han här med? Är det? Var är det här? I vattnet där borta, vänta. Aha. Oh shit. Jag ser han. Ta han. Han är nästan död. Okej, okay, jag tog han. Ja, nice, tack. Varsågod. Okej, okay. Är det någon på taket? Nej, han på taket tog mig. Nej, det är bakom. Det är precis bakom dig. Se upp. Det är precis där. Oh, precis där. What? Ah, oh, där. Han var inte bakom mig. Han var bredvid mig. Ja, men du vände dig precis. Ja. Ja, du. Ska vi ta... Vänta, vi spanar på han Sunshine Shihushu. Sunshine. Ja, vi är ganska nära han på taket. Så jag går upp här på taket. Ja, gör det. Okej. Okay. Ja, han var här, ja. Just det. Åh, oh, shit. Okej. Okay. Ingen här. Alltså, jag hörde så här massa gunshots. Åh, oh, shit. Alltså, det är någon som skjuter på mig. Jag vet inte var han är, alltså. Nej. Där ser jag. Han är vatten där borta. Ja, så det. Det var han där. Han är på stranden nu. Okej. Okay. Ja, jag kommer ner. Ja. Ja. Du ser, det jag kollar ungefär, där är den. Nu fick jag någonting här med... Alltså, shit, ja. En till som skjuter mot mig. Okej, okay. men öj, vi måste ta bomben här, för de har bomben där borta. Ja, se upp där borta på... mot något ställe, en där. Va? What? Ja, skriv ner sådana. Där! Okej, okay, vad fan ska jag ta den så? Det är precis där till vänster om det. Ja. Ta den. Nej, men alltså, jag är ju död, så det... Ja, du dog? Ja. I'm sorry. Ja. Okej, okay, vad vill du spana? Spana på båten här, för den är precis vid bomben. Okay. Och de här båtarna är OP, så det ser nog ut. Ja, det är de verkligen. Okej, okay, är bomben fri? Okej, okay, någon tog bomben.
Shit. Jag hoppar ur nu. Jag stannar. Ja. Kom nu, bombmannen. Ja, bombmannen, hoppa i. Jag kan inte, det är fullt. Jag kan inte. Oh, shit, det shit. Ja, men. Jag kan inte, oh shit, jag kommer dö. Nej. Jag tar bomben, jag lever fortfarande. Ja, okej, bra. Nej, är det någon på jetskin som har båten? Jag är där. Som har båten. Inte ens. Jag ser mig till land nu. Har du bomben eller? Nej, nästan. Ja, bomben är vattnet där, okej. Jag spannar på dig, vänta. Jag simmar under vatten nu, va? Jag har en jetski om du vill ha på. Ja? En jetski, hoppa på. Okej. Det är en topp. Fort, hoppa på. Det är en på. Asken, vänta, jag tar bomben bara. Gör det. Så att den inte brinner. Okej. Var det inte en fiende som hade bomben nyss? Ja, men de tappar den. Okej, nice. Okej, vi har bomben, tror jag. Ja. Se nu då, se. Okej, han fanns att sitta på och ha bomben. Okej, nu måste vi, du har till se skydda han här då. Ja, vänta, vad jag ser. Skjut den på. Shit, det är ju en här. Ja, han kommer dö, han som har bomben. Men är det jag eller han som har bomben? Ja, han som har bomben. Jag tror han som var i vatten, så är det lugnt. Men okay. Vi måste komma upp här på något sätt. Ja. Jag typ sög på att han fast ingen dog av jetsen. Jag hoppar ut precis bredvid när jag var ute så här. Är bomben lös igen? Nej, jag vet inte, han kanske då. Ja, för den bara ligger där. Nej, den är, no, vi har den. Okej, bra. Jag spanar på det. Gör det. Se upp till höger där. Jag ser det, det är lite folk här. Ja. Det är en god. Okej, jag tog en. Ja, nice. Det är en som har fallskärm där, du. Ja, jag ser. Bakom dig. Bakom mig? Ja. Aha, där uppe på klippan. Klippan. Han kollar ner på oss, Okej. Okay. Eller han kollar ner på oss. Det är en till där, fallskärm. Ja, han ser. Nej, men dör då. Nej, men, ja. Han är asigt, Mark. Jag har hittat Markan också. Jag vet inte om jag kan ta med pistolen. Nu är det close quarters. Ser du han? Nej, vad är han? Då tog han vägen. Jag vet inte. Det är en till där, den kommer till där. Okej. Var är bomben? Okej, jag tog han. Nice. Var är bomben? Du måste hämta bomben nu. Ja. Ja, okej, den är där. Den är faktiskt inte långt bort, vi springer till den. Okej. Okay. Shit, det är en ond tung att ta han, tror jag. Jag ser det, det är en där borta vid huset. Det är massa onda där. Okej, jag tog han. Onda. Onda. Okej, okay, shit, helikoptern. Nej, inte helikoptern. Fasken. Jag kan skjuta med min rocket launcher. Ja, försök. Nej, det var ingen sån rocket launcher. Jag trodde jag hade en som kan målstyras, men... Det gud, vad jobbigt när de åker iväg med den sådär. Ja, men... alltså, hade vi haft weakles så kanske... Vi har ju inget. Nej, men de kraschar, tror jag. Vi tar oss med här uppe. Det är en bil uppe, vi kan ta den. Är det? Ja, alltså, eller vi kan döda dem som sitter i den. Okej, jag har bara en shitty grenade launcher så jag kan inte göra så mycket med den, jag försöker. Ja, men gud, vilken dålig grenade launcher det var. Eller, det heter inte så, vad heter det? Rocket launcher heter det. Har du den första eller? Va? Jag vet inte, jag tror det. Okay. Shit. Oh my god. Se upp nu. Nej. Jag ska bara vara, jag kommer. Ja, nice. Jag offrar mig. Du får inte offra dig för mig. Jo. Nej. Okej. Okay. Ja, jag dog direkt. Hur kan jag leva? Jag dog direkt, så det inte jag. Jag lever fortfarande. What the fuck? Nej, nu dör jag. Revivar mig i onödan då, alltså. Ja, men jag vet inte, men alltså, kolla, han står sköt på mig, liksom. Jag springer fram och revivar båda er två. Springer ifrån och ni dör direkt. Okej. Okay. What, liksom, men... Det är god som har helikopter. Det är god som har helikopter. Nej, men det är god som har bomben i helikopter. Ja, jag ser. Jag spanar, eller vad ska jag spana? Jag tar en stinger nu, så nu jäkla. Ja, men då gör jag också det sen. Ja. Jag är en RPG, det är jag bett. De tappar den fasken. Okej, vi spanar på... Nu vill jag byta squad. Nej, men spanar på han i mitten. Han som är aldrig i mitten där. Ja, jag spanar på bilen. Men du kan spana på han. Jag kommer med en bil. För vi behöver alltid bilar. Okej, du ser mig säkert långt bort i distansen där borta. Ensam i en bil. Ja. Okej, har de helikoptern med bomben? Ja, jag dog. Vänta, vad är du? Jag sitter i en bil här, det är på vänsterkanten typ. Okej. Av allting. Så, finns det plats till mig eller? Ah, ja, såklart, det är ingen i förutom jag. Okej. Okay. Ja, jag spannar på dig då. Okej, se upp andra sidan bara. Det finns snipers. Du, det är en fallskärm där. Du kan ta... Nej, det är han bak långt bort. Okay. Oh shit. Jag åker så bra jag kan. Oh shit. Ah, jäklar. Oh shit. Oh shit. Ah. Nej, gjorde du? Ja. Inte jag. Fan, men jag skulle inte hoppa till... Ja, men han träffade ju mig. Aha. Ja. Ja, det var en båt bakom oss också. Okej, nästa gång kör du. Okej.
Men jag är okej med flygplan, men liksom det här... Spana bara han som är i mitten där. Han som jag håller på att dö. Ja, han dog, tror jag. Var är alla? Nej, men vad fasken? Okej, okej, vi vill ha hit, kom. Ska vi upp i hotellet, eller? Jag vet inte, vi får hitta på någonting. Det känns som att den här matchen aldrig kommer sluta. Nej, kom här. Fullproppad heller igen. Ja, ett medpack var ju snällt. Låt du inte på den här. Vad ska jag göra? Är det en ond grej här? Ja, ser jag. It's broken. Okej, det borde vara mer folk där uppe så vi faktiskt... Ja, jag tar den här. Han bara stod där. Okej. Jag clearar nedvåningen så tar du upp. Ja, det är klart här uppe. Okej, nice. Det är klart. Men det är klart, ej. Det är så fult man säger sådana grejer på svenska. Det är klart. Men det är klart, vet du. Clear. Kan vi inte köra på riktigt amerikansk så här styrka bara nu då, så vi kan... Clear. Oh shit, det kom en fallskärm. Han landade på huset då. Eller, nej, det gjorde han inte alls. Nej, han är precis nedanför oss. Men var är bomben? Ja, bomben är där borta. Okej. Ska vi hoppa eller? Du? Ja. Jag tycker vi gör det. Ah, okej, okay, men du väntar på mig då, så. Det är ju. Vänta på mig då. Ja, jag väntar på dig. Du kör först. Vänta, det är nedanför. Jag ska bara svänga på han. Jag fick en hitmarker på han. Nej, jag fick ingenting. Jag fick en hitmarker. Du jävla spränger vi han. Nice. Okej. Okay. Shit, vad långt borta bomben är. Ända där borta. Palla. Vi måste hitta en bil av något slag. Ja, det är en bil precis här. Kom här. Vad säger du den? Det är precis här nere. Då hoppar vi då. Ja. Okay. Du okay. Dör. Ah, jag dog. Jag såg jättetid, men du ändå. Jaja, men ta bil, jag spanar på det. Hur lyckas du? Men alltså, när man är så van vid att hoppa flyg på näskan. Nej, jag är bara helt enkelt jävla kass. Det är asmål i fallskan då, förstås. Och se upp, det är vatten här. Ja. Ja, det gick. Det hindrar inte mig. Nothing stops us. Oh, sa du det? Nej, jag... Va? Ta bomben. Jag tar bomben. Okej, jag fick försvara oss. Oh shit, jag har bomben. Ja, det är en... ta bilen och åker iväg bara. Ja, det är en rocket launcher människa här. Ja, det är asmånga där. Jag dog. Shit. Oh shit, jag dog. Ja. Ah. Det är synd. Ah, så en som dör, det var samma som dör mig. Du, jag spannar på Stingstock, eller vad han heter. Va? Ja, han heter något sånt. Okej. Okay. Ah, herregud. Det här går inte. Jag dog direkt. Jag tror Stinkstock, eller vad han heter. Vad heter han? Jag måste kolla det. Ja, det. Någonting. Johan heter Stinkstock. Är det? Jo. Jag spannar på honom. Han är du. Lol, alla vet du dog, men... hela vår squad det här. Ja, jag spanar på er då. Gör det. Okej. Okay. Jag hatar det här vapnet. Jag vill ha det vapnet jag har på min stalkit. Jag måste avsluta den här videon om en minut. Varför just en minut? För jag vill. Nej, men... Oh shit, upp! Oh shit, jäklar! Jag kan inte! Oh shit! Jag har ingen sån rocket launch, jag kan inte... Var det igen? Han är på marken där. Ah, fuck, han tog mig. Okej, jag tog han. Jag tog han, jag tar bomben. Nice. Jag tar bomben. Shit, jag har bomben! Ah! Jag springer till B. Jag springer så fort jag kan. Va, gör det. Shit. Oh shit. Okej, jag är här nu. Okej, kom efter mig nu. In bilen för fan. In bilen, Hampus här. Ah! Okej, kör! Var ska vi? Va, inte vet jag. Var som helst. Se. Jag kan repara dig om du skadar dig. Det gillar vi hela tiden typ. Ja, men vi åker till B här. Gör det. B, nej, inte alls B. Shit. B är farligt. Vi åker vidare. Åk till A då. Aj, jäklar. Så mycket där. Eller jag åker till C. Åk till C. Oh shit. Jag bara håller repair-knappen på bilen hela tiden. Okej, okay, vi hoppar ju här då. Ja, hoppar ut här. Okej. Okay. Nej, what? Revive mig! Ja, oh, just det. Revive mig! Jag kan inte, jag är ingenjör. Nej, men skämtar du? Men jag plantar om jag kan. Hur kunde jag dö? Jag vet inte. Du var överkörd eller vad? Fan, ska jag dog. Åh, nej. Åh, så jäkla nära. Jag tror precis att jag plantar. Hur blev det så? I don't know, Hampus. I don't know. Ah, ja, nej, men nej, vi får avsluta videon här. Men ja, men det var väl kul det här. Ja. Men glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar. Favoritmarkera. Och sen ja.
Och sen när Smalfans video kommer ut så får jag lägga en länk till den videon i så fall. Yeah, det får jag. Lika så gör jag en video då. Jag håller på att skjuta på den som har bomben nu, men... Ah, ja. Vi säger så. Hej då! Hej då!